Jo, Pelle, hvilken match i kveld? Hvordan var det at se matchen? Ja, det var fantastiskt. Speciellt med all publiken som har kommit idag en fredag i Fredrikshamn. Det finns ju inget bättre att göra Fredrikshamn på en fredagkväll, eller hur? Det är hockeymatch, så tack för att ni kom. Ja, men det var en otrolig härlig inramning. Bra spel från grabbarna. Disciplin över hela matchen. Det var riktigt kul. Och så den här effektiviteten vi har i powerplay. Det är något vi har haft svårt med hela säsongen. Så kommer det här i slutspillet. Det måste vara en tillfredsställelse som tränare att se att det virkar. Ja, ja, absolut. Och vi har jobbat en del med powerplay. Och jag tycker vi har hittat den första formationen som gör väldigt mycket poäng och mål i den. Och de har ett antal olika varianter. Och det börjar ge frukt nu på det vi har jobbat länge på. Men det är inte bara det här. Jag tycker laget idag... Och nu tittar vi, håller ihop lagdelarna. Jag tycker vi som lag, vi som team idag är vi ju riktigt starka faktiskt. Så att, det var en riktig lagseger. Nu såg jag lige din planche inne i omklädningsrummet. Det var flag nummer 2. Vi mangler nummer 3 och vi mangler nummer 4. Hvordan ska vi få dem i hus? Nej, men det gäller ju naturligtvis glädjas åt seger nu. En timme eller två och sen så gäller det att ställa om och trycka på reset och nollställa och börja ladda inför söndagen. Det är en ny match på söndag, så att vi har ju inte vunnit någonting än. Utan det gäller ju att vara mjuk och jobba vidare med vårt spel och vårt sätt. Och här är inget bra hockeylag, så att ja, men det är en bra kamp mellan två bra lag. Och ja, idag var vi lite bättre. På söndag så ska vi ta här en kamp nummer 5. Är det någon taktiska ting där ska justeras på eller kör vi vidare i samma spår? Nej, jag tycker vi har hittat ett bra spår. Det handlar om egentligen att hitta energin och orken att spela på det här sättet över 60 minuter. Och det, så att några ändringar blir det inte, utan vi tittar, det är alltid någonting, små grejer. Men överlag så följer vi vår gameplan och vårt sätt att spela. Och det har jag förtroende för, och även spelarna. Vi är i alla fall klara igen på söndag. Tillycka med sig, Pelle. Tack så mycket. Fantastiskt. Ja, Thomas, din helt egen fanskub heroppe. Hvordan er det lige her 10 minutter efter kampen? Ja, det er jo fint til nogle skøre kollegaer. Okay. Thomas, lidt mere seriøst på, så vi vinder 4-1 herude i aften. Spiller en kanonkamp, synes jeg i hvert fald. Hvordan ser du de 60 minutter? Jamen, jeg er enig, jeg synes, vi spiller en god kamp i dag. Set over 60 minutter, der holder vi til vores koncept, og vi arbejder hårdt. Så det lykkes heldigvis at så få en sejr hjem i dag. Der var nogen, der lige prikkede mig på skulderen, og så sagde de, er det egentlig virkelig det her? Og det er selvfølgelig i mente med den sæson, vi har haft. Nu står der 2-2 i en serie mod nummer 2 i Metalligaen. Hvordan føler I det? Jo, vi har jo selvtillid. Vi kommer også ind i slutspillet med selvtillid, og vi har tro på vores koncept, vi har spillet på hele sæsonen. Så vi har stor tiltro til egen evner, og vi forventer også, at vi spiller lige op med Herning. Det er vores mål. Om vi vinder eller ej, det må vi se. Men bare vi arbejder hårdt, så kommer vi langt. Og jeres powerplay, det er jo helt afstanding i øjeblikket. Ja, det fungerer. Det fungerer. Thomas, på søndag, så kører vi en tur til Herning, og de så ud, som om de var ved at miste hovedet her til sidst. Tror du, de har et eller andet, de skal starte med i banken, når vi kommer derned søndag, eller er der skruet tilbage på 0? Altså, det er bare, jeg ved ikke, hvordan de forbereder sig, men for os der er det reset, så er det en ny kamp på søndag, og så må vi ud og levere en god indsats igen, og så se, om vi ikke kan få en sejr eller andet også. Og opskriften på en sejr, er det samme som herude i aften? Ja, bestemt. Det er jo en god defensiv, og så skruer vi de chancer, vi får. Du må op og hilse på dine kollegaer og sige tak for støtten. Ja, tak.